som måste jag kissa på. Jag kissar här. På mån som jag har lagt upp. Så gör jag bara väldigt försiktigt och rätt. Jag har kryft då. Men det är så fint. Och så den där. Och så. Nu kan jag försöka kappla i en skoja. Och så byter jag upp i ett rannbort. Och så. Och så försäger jag. Med en pistol. Rätt och rätt. Voilà.